Att unga kan sköta sina egna angelägenheter. Måste jag tänka lite? Svamp. Svamp. Jag var den första biskop. Mitt namn är Tova Mårtensson och jag är förbundsordförande för Svenska kyrkans unga. Och jag välkomnar dig varmt till vår ärkebiskopsvalshearing inför ärkebiskopsvalet 2022. I detta klippet kommer du få träffa en av våra kandidater som kommer svara på frågor som är viktiga för medlemmarna i Svenska kyrkans unga. Alla frågor som ställs idag kommer direkt från våra medlemmar och alla medlemmar har fått möjlighet att ställa frågor som de vill ska ställas i ärkebiskopshearingen. Om du har någon fråga hur ett ärkebiskopsval går till eller undrar vem är det som får rösta, vem ska jag kontakta, så uppmanar jag dig att kolla in vår hemsida svenskakyrkansunga.se eller kolla in Svenska kyrkans hemsida där det står lite om ärkebiskopsval så hittar du mer information. Så att nu kör vi igång. Hjärtligt välkommen till dagens hearing. Idag så ska vi träffa Martin Modéus som är här med oss idag. Och vi kommer börja med lite snabba frågor på denna hearing. Hur länge har du varit biskop, Martin? Jag har varit biskop i 11 år i Linköpings stift. Och jag måste bara få passa på att tacka för inbjudan. Jag tycker det är jätteroligt att få vara med här. Men vad kul. Det är jättekul att ha dig här. Hur gammal är du? Jag är 60. Precis fyllt. 61. Ja, men ja. Då säger vi grattis. Tack så mycket. Vilken är din favoritsalm? Det är psalm 776, morgon och afton. För den är så oerhört livsbejakande och den hjälper mig att se Gud i allt. Inte bara i det liksom speciella och avvikande i kyrkan så att säga, utan i träden och stenarna och konsten och i sorgen och allt det som vi möter i livet. Mm. Men vad fint. Vilken är din favoritvers i Bibeln? Det är en vers som har följt mig under många år. Eller det är egentligen inte bara en vers utan det är ett helt litet stycke. Det är ur Lukas evangeliet 4. Det här tillfället när Jesus talar i Nasarets synagoga. Och då läser han en text ur Jesaja 61. Och jag har den faktiskt framför mig här för jag tänkte att jag kommer nog att fråga om det. Där säger Jesus så här, och han läser alltså ur Jesaja: Herrens ande är över mig, ty han har smort mig till att frambära ett glädjebud till de fattiga. Han har sänt mig att förkunna befrielse för de fångna och syn för de blinda. Att ge dem förtryckta frihet och förkunna ett nådens år från Herren. Och den där hittade jag för många år sedan när jag vid något tillfälle letade. När jag tänkte så här att om Jesus hade varit en modern chef, finns det då någonstans där han håller ett sånt här linjetal där han försöker samla ihop att det är det här jag står för? Och då tänker jag, ja men det står väl i början av evangelierna i så fall. Så letade jag där och då hittade jag det. Och Jesus läser ju de här orden och sen säger han att det här har förverkligats idag inför era ögon. Sen ser man att det är liksom den linjen han följer. Och då tänkte jag att nej, men ska jag arbeta i kyrkan som biskop och som präst, då ska jag väl inte nöja mig med mindre än att följa med Jesus i det. Sen har jag kokat ner det i 4 stycken ledord: glädje, befrielse, äkthet och nåd. Och de har liksom ätit sig in i mitt hjärta och min själ. Så det där har jag lite grann som mitt. Men vad fint. Och vad roligt att du hade den framför dig. Ja. Det är faktiskt så att på mitt jobb så har jag har tagit 4 bilder av ekorrar. För att illustrera de där 4 orden: glädje, befrielse, äkthet och nåd. Och de hänger ovanför den soffan där mina besökare brukar sitta. Så att jag kan ibland sitta och titta liksom både på besökaren och så på de där bilderna. Och så tänker jag, ja, vad behöver den här människan just nu? Är det glädje eller är det befrielse eller äkthet eller är det nåd? Och så blir de där orden liksom en ingång in i helheten. Ja, men vad kul.
Vi går vidare till nästa fråga som handlar om du har förnyat ditt medlemskap i Svenska kyrkans unga i år. Alltså jag utgår från att det är ett medlemskap som ständigt förnyas. Och har jag inte det så vill jag rätta till det för att jag vill vara medlem. Och det tror jag att jag är. Nej, det är ett medlemskap som är årsbaserat, som är kalenderåret. Oj, oj, oj. Jag skriver en lapp här med detsamma. Men vad bra. Ja, nej, men för det är jätteviktigt för mig. Och det trodde jag att det var redan ordnat. Ja, men vad bra. Vad är din bakgrund i Svenska kyrkans unga? Min bakgrund det är att jag är uppvuxen i Jönköping och där fanns det egentligen två typer av Svenska kyrkans unga. Och det fanns tre typer av kyrkans unga. Dels fanns det såna här traditionell kyrkans ungdomsgrupp som det heter då med en ledare. Det var en ideell ledare. Men det var ledare och unga och det var i rätt hög grad ledaren som hittade på program och så. Där var jag med. Sen var jag också med i något som hette KGF, Kyrkliga Gymnasistförbundet. Och där var man normalt lite äldre. Och det var helt självstyrande grupper. Där skulle ingen vuxen liksom våga stiga in och försöka ta befälet. Utan vi skötte vår egen ekonomi och vi hade ett rullande bas med dels stormöten där man fattade de övergripande besluten. Och sen en styrelse där jag var sekreterare som skötte det löpande arbetet. Men det var en grupp som på ett väldigt, väldigt bra och kraftfullt sätt visade att unga kan sköta sina egna angelägenheter så att säga. Man behöver inte ta in vuxna som gör det åt oss. Sen fanns också något som heter Frikyrkliga Gymnasistförbundet. Där samlades man till rastandakter. Det andra var kvällsverksamheter och där var jag faktiskt också med. Det hette frikyrkliga men det var mer ekumeniskt. Så där var vi med från en massa olika samfund. Men där, vi samlades ner på rasterna och bad och samtalade tillsammans. Så de tre var min bakgrund. Jag kan säga en sak bara förresten som är lite viktigt tänker jag i det här sammanhanget. Och det var att i alla de tre sammanhangen så hade jag nyckeln till lokalen. Och det där med att ha nyckeln har jag förstått i efterhand att det där var jätteviktigt. Vi var ett gäng anställda i kyrkan som satt för några år sedan och så funderade vi på vad var det som gjorde att vi blev kvar medan en del andra inte blev kvar. Och när vi gick varvet runt bordet så visade det sig att nästan alla av oss hade haft nyckeln till församlingshemmet. Någon sorts symbolisk delaktighet och att, som visar att du kan ta ansvar och vi litar på dig. Men vad häftigt. Men det här som var Frikyrkliga Gymnasistförbundet, var det då i skolan eller? För du sa på rasten. Ja. Det var i skolan. Det fanns en gammal, nästan 100-årig tradition på det gymnasiet där jag gick att det fanns en lokal som den här rastandaktsgruppen då disponerade. Så där var vi. Får jag ställa en annan fråga? Gick du och Fredrik Modéus på samma gymnasie? Ja, det gjorde vi. Ja. Fredrik är ju min bror. Ja, men precis. Finns det någon intressant fakta som du tror att de som lyssnar här inte känner till om dig? Ja, det finns ju definitivt mycket folk inte känner till, men om det är intressant vet jag inte. Jag tycker mycket om att segla. Jag har en gammal, gammal segelbåt som väl passar väl in på det där gamla uttrycket risig men betald. För jag köpte den nämligen utan att kunna segla, så det var bäst att ha någonting som inte var så ömtåligt. Men med åren så har jag lärt mig att segla och det tycker jag är jätteskönt. Det är väldigt avkopplande. Det är liksom både praktik och det är natur och det är lite tekniskt och det är väldigt, väldigt avkopplande. Så fotograferar jag mycket. Inte minst när jag är ute på havet. Men då får någon annan hålla i rodret. Om det finns några ekorrar där ute så kanske man får de här fyra orden. Ja, men det var ingen dum tanke. Får ta med dig en ekorre nästa gång du är ute och seglar.
Ja, det tror inte ekon skulle uppskatta. Nej. om du blev ärkebiskop, vad skulle du vilja förändra? Om du måste svara i tre ord. Ja, får jag problematisera frågan lite grann? Ja. Jag tror att i en sån här stor organisation med människor som ber och lyssnar på Gud, så finns det redan väldigt mycket, så att säga, driv i en förändringsriktning. Alltså någonting håller på att hända. Det är det som i den så kallade ignatianska själavårdstraditionen kallas för att andens rörelser. Anden är på gång redan i Svenska kyrkan. Och om jag får bara ha det som bakgrund, så tror jag att ärkebiskopens uppgift är att se, bekräfta och driva. Se, bekräfta och driva det här som anden redan gör, så att säga. Att hitta vår längtan, att sätta ord på den och att hjälpa till att på något sätt få den att få form och möjlighet. Ursäkta, det blir ett lite längre ord, eller lite längre svar, men det landar i se, bekräfta och driva det som anden och vi håller på med i en god riktning. Vi går vidare på de här lite mer reflekterande och lite mer långsvarsfrågorna. Vi kollar på medlemsstatistiken. Hur tänker du att Svenska kyrkan ska vända sin medlemsutveckling? För det första så tror jag att vi behöver problematisera lite hur vi använder den där statistiken. Vi började ju för 50 år sedan på 100% medlemmar i stort sett. Och det finns ju inte så många andra riktningar då om man redan är 100%. Sen så har vi haft en tid med kraftig invandring, och människor som kommer från andra kulturer och andra religioner är ju liksom per definition inte medlemmar i Svenska kyrkan och inte intresserade av att vara det heller. Och det gör att vi har fått, så att säga, en medlemsutspädning som gör att statistiken ser värre ut än vad den är. Sen är det här är inte något sätt att försöka svänga sig, men det jag vill landa i det är att det finns ett viktigt förhållningssätt till statistik, och det är det som jag skulle vilja kalla från missmod till hopp, som jag tror är en generellt viktig annan sak som en, både biskop och ärkebiskop och alla ledare i kyrkan har som uppgift att göra, och det är att hjälpa oss att hitta ett hoppets perspektiv. För att vi har använt statistiken under rätt många år till att slå på oss själva och tala om för oss själva hur dåliga vi är, men vi behöver som ledare ta ansvar för att hitta, så att säga, de positiva sidorna och se var någonstans är det faktiskt våra möjligheter finns. Och då tror jag det är rätt destruktivt att bara titta på kurvor som lutar neråt. Vi behöver dels leta efter kurvor som pekar uppåt, men framförallt behöver vi hitta, så att säga, de där punkterna där det liksom tindrar i ögonen, där folk säger kom med, det här är roligt, det här kan du tycka om. Och jag ställer den där frågan rätt ofta när jag är ute på så kallade visitationer, och jag får nästan alltid samma svar, och det är att sånt som har med musik att göra och sånt som har med, och när det finns barn och unga med i ett sammanhang, det går liksom rakt igenom. Och det är lite grann det som jag menade med det här tidigare svaret, se, bekräfta och driva. Alltså här ligger någonting och pyr, där människor faktiskt ser att ja, men här kommer ju faktiskt folk. Här vill människor vara med. Och jag tror att det vi behöver satsa på, det är det som är, så att säga, vårt riktiga kärnuppdrag. Sånt som har med gudstjänst, undervisning, diakoni och mission att göra. Göra det riktigt bra och göra det med lyhördhet för den här energifaktorn. Och så får vi liksom försöka stå ut med att statistiken inte alltid går vår väg, men det kan ändå vara så att energin går vår väg, och det kommer på sikt att göra att man hittar en jämviktspunkt eller att det börjar stiga igen. Det vet vi inte, för att så här har det alltid varit i kyrkan. Ibland går det ner och ibland går det upp, men Guds närvaro är alltid 100%, så det behöver vi inte vara oroliga för. Hur vill du bevara och utveckla Svenska kyrkans ekumeniska och interreligiösa samarbeten?
Det finns några olika svar på det. Dels eftersom du frågar en biskop och en ärkebiskopskandidat så handlar det naturligtvis om att, vara så att säga envis med att träffa andra ledare. Därför att det är rätt tydligt att när ledare har goda relationer och ledare har tillit till varandra, då kan man reagera rätt snabbt om det händer saker i samhället. Man kan också driva de saker som är gemensamma. Och framförallt så kommer så att säga respektive ledare i sina samfund att driva en tillitens linje mot de andra. Så det relationella bygget med andra ledare, det är kanonviktigt. Sen visar erfarenheten både av ekumeniskt och interreligiöst arbete av att den bästa dragkraften, den får man när man på det allra mest lokala planet gör praktiska saker tillsammans. Alltså inte nödvändigtvis att man sitter och pratar tillsammans, men till exempel i ett bostadsområde så sluter man sig samman och ser till, nu så ska vi fixa till lekparken för barnen, där våra gemensamma barn eller våra barnen i området leker. Därför att det behöver vi tillsammans. Och när man gör det tillsammans och lånar räfstor och spadar av varandra och fikar och pustar ut tillsammans, då växer tilliten. Så det där liksom allra högsta planet och det allra mest basala planet, där finns så att säga framgångsfaktorerna i både ekumeniskt och i interreligiöst arbete. Sen finns det en massa mellannivåer och det handlar också om tillitsbygge och möte. Hur tänker du att den ekumeniska dialogen kan fortsätta med den rysk-ortodoxa kyrkan nu efter patriark Kirills uttalade stöd för Rysslands krig i Ukraina? Alltså, vi måste komma inom hörhåll för varandra och tala med varandra. Och det kanske inte är så stora förutsättningar att vi kan tala med den rysk-ortodoxa kyrkans översta ledning. Men det är viktigt att liksom använda de kontakter vi har och inte ta för givet att den andra är någon sorts fiende. Utan att man ska säga, vi får hålla fast vid att detta är på någon sorts vredens tid när man ser vad Ryssland gör i Ukraina. Men det betyder inte att det är hatets tid. Det är två olika saker. Och genom att så att säga hålla våra själar och våra andar så rena som möjligt ifrån hat och att skapa onödiga fiendebilder, så kan vi försöka så att säga hela tiden se de händer som sträcks ut och sträcka ut så många händer som möjligt. Även om de inte blir fattade i nuläget, så har vi åtminstone inte stängt några dörrar inför framtiden. Men sen är ju läget så oerhört skört och otydligt dessutom. Vi vet inte om detta bara är Kirills uppfattning eller om det är hela ledningen eller hela den rysk-ortodoxa kyrkan i Ryssland. Vi har ingen information om det. Så det gäller att inte ta det negativa för givet utan att ta det positiva för givet tills dess att motsatsen bevisas för oss. Så skapar vi inte fiender i onödan. Mm. Hur ser du på HBTQ-personers roll i Svenska kyrkan? Hur kan Svenska kyrkan utveckla sin teologi och sin verksamhet för att bli mer inkluderande? Ja, det finns ju två svar på den frågan också. På det, den ena är att HBTQ-personer är människor, precis som alla är människor. Och i det är det ingen skillnad, det vill säga HBTQ-personer har samma rätt som andra till sitt liv. Och där är ingen skillnad alls. Men när man svarar så kan det ju bli också att man låtsas att problemet inte finns med förtryck och utanförskap och sådär. Så vi behöver hålla båda de tankarna i huvudet. Både den helt gemensamma miljön där det inte är skillnad mellan människa och människa. Och å andra sidan att vi måste ha ögonen på förtryckets strukturer och se till att motarbeta dem helt enkelt. Genom att tala om dem, genom att uppmärksamma dem, genom att som ledare liksom vara lyhörda när andra kommer och uppmärksamma dem. Och det kan vara allt från att någon rycker en i tröjan i korridoren till att någon går in i ett fullfjädrat visselblåsarskap så att säga, därför att någonting gått riktigt fel. Men de två tankarna behöver vara i huvudet samtidigt. Ekumeniakyrkan har utlyst klimatnödläge. Om du blir ärkebiskop, kommer du verka för att Svenska kyrkan ska göra detsamma?
Jag är ibland, alltså jag vill inte svara nej, men jag är ibland lite skeptisk till de här stora arbetena som landar i ett ord, så att säga. I att just det ordet ska användas. Jag tror att det viktiga som vi behöver göra i klimatet, det är att vi bejakar att det finns rätt många olika sätt att gå framåt när det gäller klimatarbetet. Och att det är bättre, så att säga, att vi bejakar olikheten och liksom hejar på varandra än att vi tränger varandra i att just ett visst ord ska användas eller just ett visst förhållningssätt. För jag tycker jag märker ibland, och det handlar inte bara om klimatfrågan utan rätt många sådana här liksom rättfärdighetsfrågor, att det kan bli liksom en kamp inom rörelsen. Ja, så du är inte vegan utan du är vegetarian. Ja, ah, men det där duger inte. Och så liksom slåss man. Eller, ja, men du är vegan, är inte det liksom att ta i? Jag är vegetarian, det är det rätta sättet. Och så blir det liksom en fight inom gänget istället. Nej, så ska vi inte ha det. Utan vi behöver bejaka att det finns olikhet. Och så gå framåt i förtroende för att den andra utifrån sina perspektiv gör det bästa för att klimatet ska må bra och att vi ska komma ur det här läget. Ekumenia har proklamerat klimatnödläge. Fine. Gud välsigne dem för att de har gjort det. Jag vet inte vad Svenska kyrkans väg är i detta. Det är ju i första hand en kyrkomötesfråga. Men det viktiga är att vi förstärker de goda linjer som finns och inte låter det hela liksom gå i baklås för att vi inte är överens om vilket ord som ska användas. Hur vill du som ärkebiskopskandidat fortsätta försoningsprocessen med samerna? Det finns egentligen ett antal saker som man behöver säga där. Och det första är att vi har ju 8 stycken åtaganden i förhållande till samerna som finns i den här försoningsprocessen. Och då talar jag då om den kyrkan som institution. Och där är det liksom att leverera på de åtagandena. Det är A och O, att vi inte tappar bort dem utan verkligen gör det. Sen så är det ju så i alla sådana här stora liksom förändringsarbeten, det är en resa, men den behöver vi göra. Och det andra, det är att vi behöver, ska man säga, vi behöver lära oss som kyrkoinstitution att se världen ur samernas perspektiv. Och där är det ju viktigt också att se att det finns inte bara ett perspektiv utan det finns många. Men det viktiga är att vi, så att säga, som institution kliver in i de olika perspektiven och lär oss att ta dem och förstå att, ja, men tittar man på världen därifrån så ser det ut på det sättet. Och då måste kyrkan liksom, som institution förstå det. Jag har varit med i Svenska kyrkans teologiska kommitté och där har en del av det teologiska arbetet med den här försoningsprocessen funnits. Så att jag har liksom skuggat processen på det sättet. Jag tror att just det här perspektivseendet, det är A och O. Så inte kyrkan liksom dundrar in i sina perspektiv. Men nu ska vi försonas och då gör vi på det här sättet. Utan att det hela tiden finns en perspektivseende och så också framförallt en väldigt, väldigt tydlig dialog tillsammans med samiska företrädare. Så de här 8 åtagandena, perspektivseendet och dialogen med riktiga människor som möter varandra, det tror jag är det viktigaste. Om du blir ärkebiskop, hur tänker du konkret arbeta för att unga ska få ett större inflytande i Svenska kyrkan som sin helhet? Och återigen där så finns det finns ju flera olika nivåer i det. Och det ena, det handlar ju om de beslutande organen. Och det andra handlar om det riktiga församlingsarbetet. Och under min tid här i Linköpings stift så har vi arbetat med något som vi kallar de 7 rörelserna. Och de här 7 rörelserna, det är liksom 7 stycken sätt att uttrycka för hur vi vill att kyrkan ska flytta på sig, så att säga. Det är inte fråga om från dåligt till bra eller från fel till rätt, utan vi tackar Gud för att Gud har fört oss till den här punkten och så går vi vidare åt det här hållet. Och 2 av dem
rörelserna. Den sjätte rörelsen heter Från enhetlighet till mångfald. Den tror jag är jätteviktig i detta. Den femte skulle jag vilja säga lite mer om, och den heter Från uppdelning till generationsöverskridande. Därför att jag tror att Svenska kyrkan har ett väldigt bra barn- och ungdomsarbete, så att säga, på ett generellt plan. I de beslutande organen så hör jag aldrig några liksom invändningar mot att satsa pengar på barn och unga. Och då handlar det om lokalresurser och ledarresurser och möjlighet att åka på läger och sådana där saker. Det vi har varit dåliga på däremot, det är så att säga möjligheten för unga att ta plats fullt ut i församlingens liv. Det blir gärna att unga och barn betraktas som grupper på ett sätt som vi aldrig skulle göra med vuxna. Vi skulle aldrig starta en grupp för 40-50-åringar eller från 35-43-åringar. Men vi gör det gladligt liksom, när det gäller barn och unga, och tänker inte på att det som å ena sidan är en satsning och det är bra, å andra sidan blir en sorts instängdhet. Jag brukar visa en bild att så här så ser Svenska kyrkans arbete ut under de första 20 åren. Öppen förskola, miniminiorer, minorer, juniorer, konfirmander, unga ledare. Det är liksom helt ålderssegmenterat. Men när man blir 20, då ser arbetet plötsligt ut så. Då är det intressebaserat. Kyrkoråd, högmässa, internationella gruppen och så vidare. Och det gör att när man blir 20 och kanske dessutom flyttar, då ska man liksom tänka på ett helt nytt sätt om kyrkan. Och den manövern, den klarar rätt få. Och därför tappar vi från kyrkan väldigt mycket folk i 20-årsåldern just. Jag tror vi behöver göra så. Så att de här grupperna hela tiden får mötas. Vi ska absolut inte ta bort ungdomsgruppen eller barngrupperna. Absolut inte, de är jätteviktiga. Men det måste finnas noder där människor blir vänner. För är man vänner, då är det inga problem att, så att säga, byta fas eller vara med både i ungdomsgruppen och internationella gruppen, eller både i unga vuxna eller unga ledare och i församlingsrådet och sådär. Men vägen in i de här grupperna, det är vänskap. Och då måste vi ha ytor där vi blir vänner. För när vi blir vänner, då blir vi människor och individer för varandra. Och då löser sig rätt många saker av sig själv i det här medinflytandet. För det finns ingenting som gamla människor, och det är också en erfarenhet, det finns ingenting som gamla människor blir så glada över som när barn och unga liksom syns och är med i församlingsliv och församlingsverksamhet i den stora bredden. Det finns alltså inget motstånd där. Däremot har vi organiserat oss bort i tok när det gäller för människor att lära känna varandra. Så att därför, det var därför jag ville reda i den här frågan först. Jag jobbar jättemycket i Linköpings stift just med att elda på det här generationsöverskridande. Så att unga människor på riktigt får plats i helheten. Men inte som en sorts gisslan för att de är unga. Utan därför att det är människor som blir uppskattade fullt ut som människor. Och det som då händer, det är att, så att säga, vuxenkyrkan kommer, när man blir vänner, att rekrytera in fler och fler unga i de beslutande organen. Och därmed så att säga på rätt kort sikt, eftersom unga är rätt på när man kommer med, så kommer den här mer generella styrningen av Svenska kyrkan, det kommer befolkas i ännu högre grad av unga då, det är jag rätt övertygad om. Men grunden bygger faktiskt i det här enkla, att se till att bli vänner i den lokala församlingen, så kommer det att skapa dynamiker som löser rätt mycket av det andra. Hur ska du arbeta för att värna om och bevara Svenska kyrkans arbete i utlandet? Där har ju ärkebiskopen en viktig roll i det styrande rådet. Och jag är ju stiftsbiskop, och det innebär att jag får rakt av säga att den kontakt jag har med utlandskyrkan, det är ju genom mina egna besök och genom vad folk berättar för mig. Och det är ju helt uppenbart att Svenska kyrkan i utlandet gör en fantastisk insats. Inte minst när det gäller för unga,
backpackers och folk som hamnar i knipa på semesteröar och allt möjligt sånt där. Men också så finns det ju en så att säga en bofast eller halvbofast befolkning på många ställen som kommer ifrån Sverige och som på olika sätt relaterar till sina svenska traditioner. Och det är ju helt uppenbart att där behövs Svenska kyrkan. Och det kan jag inte se någon anledning annat än att fortsätta stödja det arbetet. Men jag är medveten om att svaret blir lite ytligt, men på grund av den ställning jag har så att säga. Men det är positivt ytligt. På vilket sätt tänker du som ärkebiskop att du ska använda dig av sociala medier för att nå ut till medlemmar och allmänhet? Ja, jag finns på sociala medier. Jag finns på Facebook och jag finns på Twitter, men har ett rätt liksom ambivalent förhållningssätt till Twitter. Men jag tror framför allt att som ärkebiskop så behöver man ha en lärande inställning. När jag kandiderade som biskop, och det gjorde jag i två val i slutet av 2000-talet, Då var det liksom, den stora frågan var, vi måste finnas där ungdomarna finns, alltså måste vi finnas på Facebook. Och ja, men du hör ju, det bara på 10 år så har det där förändrats, därför att Facebook är ju ett gammelmedia idag. Så att det generella svaret är att jag behöver, i den mån jag får ärkebiskopsrollen, hela tiden så att säga pröva och ompröva vilka media är det som är de aktuella och de konstruktiva just nu. Facebook finns jag på, det hanterar jag. Det funkar rätt bra för en stiftsbiskop i den rollen. Twitter behövs inte för stiftsbiskopen utifrån det perspektiv jag har sett. Jag tror däremot att i nuläget behövs för en ärkebiskop. Därför att då når man så att säga det generella plan som är där ärkebiskopen måste finnas. Men jag är rätt säker på att om 5 år så är det kanske på andra ställen eller på andra sätt på de gamla ställena som man behöver finnas. Så att jag tror att det får bli svaret att en ärkebiskop måste vara så att säga utforskande i det sociala medieområdet för att hela tiden trimma sina kanaler. Och man ska inte spela ut gammal media, för det är faktiskt rätt många som finns där fortfarande. Och det hör också till det utforskande, alltså hur använder vi respektive kanal just idag på det mest effektiva sätt. Hur ställer du dig till användandet av alkoholfri druvjuice i nattvarden istället för avalkoholiserat vin, alkoholhaltigt vin eller vin med vatten i? Jag tror att det bästa är om man i så hög grad som möjligt kan använda både alkoholhaltigt vin och någon form av icke-alkoholhaltigt vin. Alltså för då har man kontakt både med kyrkans tradition och med ny kunskap så att säga. Så att man inte liksom gör världen för smal. Därför att människor är olika och människor har olika teologiska ingångar i detta och olika personliga och hälsomässiga. Vi har diskuterat det där genom åren i biskopsmötet och testat oss fram liksom i lite olika sätt att resonera. Men det tror jag, givet läget i kyrka och värld just nu och ekumeniskt och så tror jag det bästa är att om möjligt kunna ha så att säga båda. Men sen är det ju liksom små församlingar ibland och man känner alla som finns där och då kanske man kan ta det ena bara, jag vet inte. Hur ser du som ärkebiskopskandidat på barn och ungas delaktighet inom kyrkopolitiken? Delvis har jag ju svarat på det. Jag tycker alltid att representantskap ska vara brett. Därför att vi ska ha olika erfarenheter. Och det handlar om, ja, det handlar om olika så att säga, bakgrund i olika kulturer. Och det handlar om olika bakgrund i ålder. Och olika bakgrund i livserfarenheter överhuvudtaget. Så det är att öppna upp just för mångfald och att aktivt söka mångfald, det tror jag är väldigt viktigt i hela det beslutande systemet. Det handlar inte bara om Svenska kyrkan utan det handlar om,
om hela samhället. Hur ser du att man hade kunnat öppna upp för en mångfald? Ja, det är ju mångfalden här, det handlar ju om, det du frågar om, det är de beslutande organen och det är ju nomineringsgruppernas sak. Och där behöver man ju föra ett samtal med dem och det gör vi också. Hur man garanterar mångfald. Och de förtroendevalda som jag har kontakt med, där upplever jag att man har en väldigt, väldigt stor öppenhet för det. Så får man bara tag på folk så har man inga problem med det. Sen finns det ju undantag naturligtvis, men det är det generella i systemet. På anställda sidan, det är ju ett annat inflytande sfär. Och där tänker jag, där behöver man tänka på precis samma sätt. Mångfald, unga och gamla, människor av olika bakgrund, människor av olika livsperspektiv. Om du nu får göra ett medskick till de som lyssnar på denna hearingen och du får en minut på dig, vad skulle du vilja säga till dem? Men jag tror att, att i Svenska kyrkan så behöver vi göra den här resan från missmod till hopp. Det vill säga vi behöver se allt gott vi har. Vi behöver tacka Gud för allt gott vi har. Vi har en kyrka som är aktiv i samhället, väldigt stort förtroende bland människor. Vi har ett finmaskigt nät där vi finns överallt i Sverige. Och det är viktigt att vi finns kvar därför att det ger hopp till människor. Och vi behöver hjälpa varandra att se hur den heliga ande är verksam i det sammanhang som vi har. Jag tror att församlingarna och den lokala närvaron, det är en av nycklarna till framtiden. Att vi inte drar oss tillbaka och centraliserar, utan att vi ser till att på nya sätt, med ideellt arbete, med ett gemensamt bärande, unga och gamla, finns i de små sammanhangen och inte är rädda för det. Därför att också i små sammanhang kan man föra livsnära samtal. Där behövs vår bön, ansvarstagandet för det lokala. Och utifrån de perspektiven så tror jag att vi har väldigt goda möjligheter inför framtiden. Sen finns det ett perspektiv som jag skulle också vilja skicka med. Och det är Jesusnärheten. Alltså det som man ibland kallar för efterföljelse. Men jag skulle vilja sammanfatta det i att vi ska älska världen tillsammans med Gud. Gud älskar den här världen och Gud ber oss att ställa oss vid Guds sida och älska världen tillsammans med Gud. Och man kan rent fysiskt tänka sig att man ställer sig sida vid sida med Jesus, så nära som möjligt, för att se på världen med Jesu ögon. Se det som Jesus ser. Tala det som Jesus talar och göra det som Jesus gör. Då tror jag vi landar i den uppgift som en kyrka har och alltid har haft. Och då kan vi med frimodighet gå framåt in i framtiden. Tack för de orden. Och med det så var denna hearingen slut. Så vi tackar dig så jättemycket att du har varit med idag, Martin. Så hoppas vi att alla som lyssnar på en fin och välsignad. Jag tänkte säga hej. Men det kanske inte blir hej när man kollar på det. Eller dag eller. På välsignad tillvaro. Tack detsamma.